Vi har ett kvadratiskt papper med sidorna 10 cm och 10 cm. Och vi tillverkar ett rör med det pappret. Röret har en diameter med 3,2 cm. Vi ska börja med att bestämma röret eller cylinderns volym. Volymen för en cylinder är, volymen är lika med pi gånger radien i kvadrat gånger längden eller höjden på cylindern. Pi gånger radien, diametern är 3,2, hälften av det är 1,6. Alltså vår radie är 1,6. Så pi gånger 1,6 i kvadrat gånger höjden. Höjden är 10. Gånger 10 är lika med 80,4. Ungefär lika med 80,4 kubikcentimeter. Vidare så vet vi, eller ska vi visa att rörets diameter verkligen blir 3,2 cm med ett papper som har 10 cm sida. De här 10 cm är samma sak som vår omkrets på röret eller cylindern. Omkretsen O är för en cirkel är lika med pi gånger diametern. Omkretsen, det är samma sak som papprets ena sida, är 10. Så 10 är lika med pi gånger diametern. Sen dividerar vi båda sidor med pi för att få diametern fritt. Slå på min räknare 10 delat med pi och få det till ungefär lika med 3,2 cm. Om längden och bredden på pappret är olika så kan man tillverka två olika cylindrar. Om vi till exempel har ett papper där ena sidan är 10 och den andra är 20 så kan vi antingen tillverka en tjock cylinder med omkretsen 20 och längden eller höjden på cylindern 10. Alternativt en långsmal med omkretsen 10 och längden eller höjden 20. Uppgiften ber oss nu att bestämma volymen och jämföra volymerna för de två olika cylindrarna med varandra och även bestämma förhållandet mellan volymerna. Jag börjar med att beräkna radien för den tjocka tuben. Den kallar vi för R20. R20. 2 gånger R20 gånger pi är lika med omkretsen. Och omkretsen var 20. Vi delar med 2 pi på båda sidor. 2 pi. Och får då radien till 20 genom 2 pi. Alternativt ungefär lika med 3,18. Vi bestämmer radien för den långsmala. Jag kallar den för R10. 2 gånger R10 gånger pi är lika med 10, eftersom omkretsen är 10 i detta fallet. Vi delar med 2 pi på båda sidor. Förkortar bort. Och får radien till 10 genom 2, det är 5. 5 genom pi alternativt 1,59. Vi har nu bestämt att radien för det tjocka röret är lika med 3,18 för denna. För det smalare röret så är radien 1,59. Vi ska nu bestämma volymerna för de två olika cylindrarna eller rören. För det smala röret med omkrets 10 så kallar jag den för volym V10, volym 10. Volymen för en cylinder är lika med höjden gånger radien i kvadrat
gånger pi. Höjden är 20. Så 20 gånger radien. Radien bestämde vi till 1,59. 1,59. Vi ska ta det i kvadrat, för det säger formeln. Och sen gånger pi. Så slår vi detta på mina räknaren så får vi ungefär 159,2 kubikcentimeter. Nu ska vi bestämma volymen för det tjocka röret. Jag kallar den för V20. Höjden i detta fallet 10. Radien är 3,18. Den ska vi ta i kvadrat. Gånger pi. Slår vi detta på miniräknaren så får vi 317,7 kubikcentimeter. Vi ska nu bestämma hur de här volymerna förhåller sig till varandra. Och då tar jag och delar volymen för det tjocka röret med volymen för det tunna röret. Det vill säga V20 dividerat med V10. V20 är 317,7. 317,7 dividerat med 159,2. 159,2. Och det är ungefär lika med 2. Alltså volymen för det tjocka röret, men så mycket kortare, är nästan 2 gånger så stort som volymen för det långsmala röret. Slutligen så ska vi undersöka förhållandet mellan cylindervolymerna från papper med andra mått på sidorna och vad som påverkar volymförhållandet mellan höga och låga cylinder. Och vi ska visa att vår upptäckt gäller för alla rektangulära papper. Jag väljer att inte använda några siffror här, utan jag använder variabler för att kunna direkt visa att det gäller för alla rektangulära papper. Vi har ett papper där kortsidan är x, eller rätt sagt ena sidan är x, andra sidan är z. Jag väljer här att z ska vara större än x, vilket gör x till kortsidan. Så att om då är z större än x. Vi kan göra två stycken cylindrar av detta. Ett, en cylinder där x är omkretsen på cylindern och höjden på cylindern är z. Jag kallar den för dens volym för V1. Sen kan vi göra en annan där omkretsen är z men höjden är x. Och nu har jag ritat dem ungefär lika stora, men egentligen så ska ju denna vara kortare eftersom z är större än x. Så att fokusera inte så mycket på mina bilder. Omkretsen för den första cylindern är x. Och omkretsen är lika med 2 gånger pi gånger radien. Det ger oss att radien är lika med x genom 2 pi. Volymen för den första cylindern, V1, blir då lika med pi gånger radien i kvadrat gånger höjden för cylindern. Jag fyller i här. Pi gånger, sen innanför parentes, x dividerat med 2 pi i kvadrat gånger höjden. Höjden är z. Vi snyggar till det här uttrycket lite. Vi har pi gånger x i kvadrat. 2 i kvadrat blir 4. Pi i kvadrat blir pi i kvadrat. Och sen så har vi gånger z.
Här kan vi förkorta bort några pi. Vi stryker det ett pi där uppe och stryker ett där nere. Och kvar får vi då att volymen för när vi har x som omkrets blir x i kvadrat gånger z dividerat med 4 pi. Om vi gör precis likadant för volymen med z som omkrets, då får vi volymen till, vi säger v2, till z i kvadrat gånger x dividerat med 4 pi. Där har vi volymen för v1 och där har vi ett uttryck för volymen för v2. Och nu ska vi jämföra de här två. Nu ska vi dividera v1, volymen för denna, med v2. V1 beräknar vi till x i kvadrat gånger z genom 4 pi. Dividerar det med v2, det vill säga z i kvadrat gånger x genom 4 pi. Ett bråk dividerat med ett annat bråk. Då tar jag det första bråket, x2 gånger z dividerat med 4 pi. Byter tecken från det stora divisionstecknet till ett multiplikationstecken och inverterar bråket i nämnaren. Och då får vi där uppe 4 pi. Invertera betyder att jag helt enkelt på detta här så vänder jag upp och ner. Så det som är där nere hamnar där uppe och det där uppe där nere. Dividerat med z i kvadrat gånger x. Då kan stryka 4 pi där uppe och där nere. Kan stryka ett x där uppe eller nere och ett pi x där uppe. Ett z där nere och ett z där uppe. Så detta får vi till x genom z. Alltså, volymen för denna dividerat med volymen för denna är lika med x dividerat med z. Vad betyder då det? Jo, x är ju mindre än z. Så z som vi har nere är större än x. Så då blir alltid detta här mindre än 1. Eftersom vi har ett större tal där nere och ett mindre tal där uppe. Så volymen för det röret med den kortare omkretsen blir alltid mindre än volymen för den med den längre omkretsen. Sammanfattningsvis, om vi har den längsta sidan som omkrets så får vi alltid störst volym. V1 och V2 förhåller sig som att V2, det vill säga denna här, som är inte lika hög men har mycket större omkrets. Den volymen för den är alltid större.